Ja, god morgon. Det ska göra det bra med att vi ska titta på lite mer avancerade, eller någorlunda avancerade skruv. Vi ska se en del av aggregatfunktioner, hur man räknar saker, hur man grupperar ihop. Till exempel att räkna ut genomsnittslönen för de anställda på olika avdelningar. Vi ska titta på olika typer av jojnar som vi kanske inte har pratat om förut. Och lite sådana saker. Och om vi börjar med någon sorts extremt kort repetition här, så en sån här SQL-fråga släkt A, B, C från T1, T2, T3. Where, och så skriver jag villkor här. Det kan ju vara ett villkor hur som helst med and och jämförelser och mindre än och större än. Om man ska tolka det där, om man är lite van vid programmering och Nova, då kan man tänka sig att ja, vi börjar med att göra alla kombinationer som går av raderna i tabellerna 1, 2 och 3. Det vill säga, man kan göra någon sorts loopkonstruktion så här. For each row T1 in tabellen T1, det vill säga vi loopar igenom alla raderna och för varje rad så loopar vi igenom alla raderna i T2, så jag gör en for each loop här inne också. Och nu har vi alla kombinationer mellan T1 och T2s rader. Och så kan vi göra en tredje loop inuti for each T3 in stora T3. Det vill säga, här inne då så har vi alla kombinationer som går att göra och tabellernas rader. Och där inne så kan man då se det som att man säger if det här villkoret är sant. Ja, då tar vi med den radkombinationen i resultatet. Jag skriver print här, som vi tänker oss att man kör direkt mot skärmen. Och vad är det vi skriver ut då? Jo, det är ju kolumnerna som jag har räknat upp där uppe, A, B och C. Så kan man se. Sen är det inte, eller förmodligen inte på det där viset som det körs internt i databashanteraren. Utan databashanteraren räknar ut något snabbare sätt att göra det. Och så gör den på det viset istället. Det sker ett frågeoptimeringssteg innan frågan verkligen körs. Okej. Okay. Det är som SQL funkar om man skriver enkla frågor med select frågor. Och då ska vi då titta på lite mer avancerade saker i detta. Jag ska ha ett litet exempel här nu med arbetare och kontor, där arbetarna jobbar på kontoren. Och då gör jag en tabell som heter worker, så att det ska stämma med mina anteckningar här. Och varje arbetare har ett worker number, VNO kallar jag det, till exempel nummer 1. Ett worker name, W-name. En lön som heter salary på engelska. Och sen ska man ange vilket kontor de jobbar på. Så jag har en kolumn som jag kallar för at nu. Det kan hända att at är ett reserverat ord i många databashanterare, så då får man kalla det något annat eller sätta dubbelknuppar runt eller på något vis lösa det problemet. Men nummer 1 heter Bob, har 1000 kronor i lön och jobbar på kontor nummer 10. Sen har vi nummer 2, som vi kallar för Liz, som har 2000 kronor i lön och jobbar också på kontor nummer 10. Och så har vi en tredje arbetare på till exempel här, Sam, har 1000 kronor i lön och jobbar på ett kontor som heter nummer 30. Så, det är vår första tabell. Och eftersom de jobbar på kontoren, ja, då ska vi förstås ha en tabell för kontoren. Och den kallar vi för Office.
Office number, Olo kallar den, och sen office name som anger ja, vilken stad det här kontoret ligger i. Och då är det så att kontor nummer 10 finns i Gnesta. Kontor nummer 20 lägger vi i Moskva. Och kontor nummer 30 lägger vi i Pyongyang. Var ligger Pyongyang? Nordkorea. Nordkorea är det stort, precis. Och då är det förstås så att vi har ett referensattribut eller en främmande nyckel här på at-kolumnen till office-namnet. Så att Bob jobbar på kontor 10. Och vad är kontor 10 för något? Jo, då tittar vi här. Ja, här hittar vi kontor 10. Det är Gnesta. Låt oss då börja innan vi nu kopplar ihop tabellerna på det här sättet. Och titta lite på aggregatfunktion. Om jag till exempel vill summera alla löner så jag vet hur mycket pengar jag ska ta ut från banken när jag ska betala lönerna. Och hur gör man då? Jo, jag skriver select sum av salary. Och man måste alltid ha en fromrad så att man vet vilken tabell eller vilka tabeller man tittar på. Så jag skriver select sum of salary from worker. Och vad ger den frågan för resultat? Summan av salary. Och vad är det? 4 000. 4 000, precis. Och då får man inte en lös siffra som ligger och skvalpar på något vis, utan det man får från en SQL-fråga är ju alltid en tabell. Så att jag har en tabell med en enda cell. Och nu heter den någonting. Det beror på vilken databasapplikation man kör. Om den kallar den för kolumn 1 eller inget namn alls. För att det här är ju inte ett namn. Och vill man ha ett namn på den, då kan man lägga dit as summa till exempel. För att ge kolumnen namnet summa. Ifall man vill jobba vidare med resultatet sen så kan du jobba på ett namn. Och vill jag istället ha genomsnittslönen, select average av salary, eller för den delen flera saker. Jag kan ha average av salary och sum av salary. From worker. Ja, alltså både genomsnittslönen och lönesumman. Ja, och hur är resultatet då? Jo, då blir det en tabell med två kolumner på det här viset. Som nu har något namn eller inget namn. En del databashanterare, nu kommer jag inte ihåg vilken då, kallar kolumn 1 och kolumn 2. Någonting kommer att ske. Eller också inte. Och ja, vad är genomsnittslönen? Komma 33 faktiskt, för det är inte som vi ser till exempel att man har heltalsdivision om allting är heltal, utan där blir det komma 33 också. Och lönesumman är förstås fortfarande 4 000, det var det väntat. Och även med aggregatfunktioner så kan vi hålla på ersats. Om jag till exempel vill ha fram Bobs och Sams genomsnittslön. Select average of salary from worker, precis som förut. Men where? Och då kan jag lägga det på villkoret att VName ska vara lika med, vad sa vi, Bob.
Och så skulle vi ha Sands lön, har jag funnit det så. Och eftersom vi ville ha Bods lön och Sands lön och sedan ta genomsnittslönen av deras löner, så skriver jag förstås where name är lika med Bob and where name är lika med Sand, eller är det rätt? Om vi vill ha genomsnittslönen för Bob och Sand, är denna fråga korrekt? Ja, det är det förstås inte eftersom jag frågar. Vad är det som är fel? Nu ska jag väl ha både Bob och Sand? Ja, som jag har skrivit i nu med N här. Ni kommer ihåg, man kollar alla kombinationer av rader, eller eftersom det bara är en tabell, kollar man varje rad. Och så villkoret här är ju att namnet ska vara lika med Bob, och samtidigt ska namnet vara lika med Sam. Och man kan inte samtidigt heta både Bob och Sam, så det här kommer alltid att bli fel. Det vill säga att vi får inga rader alls att jobba med. Så att, ja, vad ska man skriva istället? År, precis. Och det som händer då, det är att vi börjar med att göra vägvillkoret, så att vi filtrerar raderna så att vi får fram bobbraden och samraden. Och sen, när man har gjort det, ja, då gör man aggregatfunktioner, till exempel average eller så. Så att det är inte så att vägvillkoret körs efteråt, om man liksom logiskt kollar på resultatet och filtrerar raden med det. Säg nu att vi vill ha de som jobbar på Gnesta-kontoret nummer 10, och så vill vi ha deras genomsnittslön. Det är alltså Bob och Lis som jobbar på nummer 10. Och egentligen ska man kanske börja med att titta i Office-tabellen och söka efter Gnesta. Men vi jobbar direkt i Worker-tabellen, så att det vi gör är att vi vill ha en fråga med genomsnittslönen för de som jobbar på kontor 10. Och det är ju rätt. Då gör vi ungefär som vi förut. Select average of salary from worker where at är lika med 10. Och resultatet, ja, vad är genomsnittslönen? Vad är genomsnittslönen för de som jobbar på kontor nummer 10? 1500. 1500, precis. Och det blir ett sånt här flyttag också. Jag har ju ett kontor i Pyongyang också. Om jag nu vill ha genomsnittslönen för bägge kontoren, alltså inte genomsnittslönen totalt för alla, utan genomsnittslönen dels för de som jobbar i Gnesta, alltså 1500, och dels för de som jobbar i Pyongyang, det vill säga 1000. Ja, hur kan jag göra då? Jo, ett sätt jag kan göra det är att jag skriver en fråga till. Select average of salary from worker where at är lika med 30. Ja. Då får jag ju 1000,7. Men det här är ju två olika frågor, och har jag många kontor så får jag sitta och göra en fråga i taget. Då kan man faktiskt använda sig av union. Mellan de här två SQL-frågorna så skriver jag union. Jag kommer inte ihåg, vi pratat om den här typen av mängdoperatorer i SQL. Union och sånt. Nej. Vi har ju sagt att raderna i en tabell, vi kan se det som en mängd av rader. Vi kommer ihåg, inga dubbletter, ingen särskild ordning. Och här så kan man då använda sig av
union. Unionen av två mängder, det är ju alla raderna i bägge, eller alla elementen ska jag säga, i bägge mängder. Och om man gör union mellan två SQL-frågor på det här viset, ja, då får man fram alla raderna från bägge frågorna tillsammans. Så att unionsfrågan här, om jag ska försöka skriva resultatet på det. Ja, då tar vi alltså den, alla raderna från bägge, och nu är det en från varje då, så att det blir det. Så. Och det finns, om ni kommer ihåg mängdlära, så finns det andra mängdoperationer, det är snitt, som heter intersection på engelska, som är då alla element som är med i bägge mängderna samtidigt. Och det finns mängddifferens också, att man tar den ena mängden och så tar man bort alla element som finns i den andra. Det kan man också göra i SQL så här, om man har två stycken frågor tillsammans så gör man det såklart. Men det är inte riktigt kanske det man vill göra här, för att ja, finns det något problem med det här resultatet som ni fick ut från vår miljö? Ja, ett uppenbart problem är att av 1500 000, vilket värde är vilket? Vilket hör till pionjärkontoret och vilket hör till nästa kontoret? Så det vi skulle vilja ha som resultat är att vi får ut kontorsnumret också, så att den säger 10, 1500 och 30 000. Det går att göra här, vi kan fixa till det. Vi kan lägga in ett här och ett där också. Och då får vi med det. Men det finns nog en särskild konstruktion i SQL som man kan använda för att gruppera ett genomsnitt eller en summa eller vad det kan vara per någonting. Alltså till exempel för att gruppera efter ett här, så att man får olika genomsnitt för de olika kontoren. Och det heter Group By i SQL. Och det ska vi kolla på hur man skriver. Jag skriver alltså helt enkelt så här. Select. Eller jag börjar på att skriva så här. Det är visserligen inte riktigt som det ska vara. Jag lämnar lite plats här. Och så skriver jag Select Average av Salary from worker och sen group by at. Det vill säga jag ska ha ett genomsnitt för varje värde som förekommer i ett kolumn. Ett genomsnitt för 10 och ett genomsnitt för 30. Och som det ser ut nu så får jag bara ut en kolumn här, genomsnittslönen. Och då har vi samma problem som vi hade förut, vi ser inte vilken som är vilken. Så i resultatet här så lägger jag till ett på det viset. Och då så ser man då att ja, då får vi ut den här tabellen med ett och genomsnittet. Och 10 hade ju 1500 som genomsnitt och 30 har 1000 som genomsnitt. Och för att slippa ha tomt där så skriver jag SG som är genomsnitt. Så. Vi kan fortfarande ha ett where-villkor. Då är det igen då så att where-villkoret körs allra först. Så att om jag provar en fråga till här då, som är lite mer komplicerat. Select at, comma, average of salary as g. Och jag måste fortfarande tala om att det är från worker where. Och vi kan ju börja med att ta med bara de som har salary mindre än 1500.
Och sen kan vi lägga dit våran group by. Ja, då är det som vi sa då att det som görs först, eller egentligen allra först, så kombinerar man ihop om man har flera tabeller. Men det är ju bara en tabell, så det är inga kombinationer vi behöver göra. Men det första är att where-villkoret görs så att vi filtrerar ursprungsraderna i ursprungstabellen. Och sen gör man grupperingen. Så att man delar in i en grupp. Nu blir det ju så att eftersom Sverige ska ha mindre än 1500 så försvinner LIS. Och så ska vi dela upp i två grupper. Då blir det Bob i en grupp och Sam i en grupp. Och allra sist så räknar man ut det där genomsnittet för respektive grupp. Och alltså resultatet. Vad blir det? Nu kan man faktiskt göra en filtrering på resultatet också. Where filtrerar ju startraden. Men om jag vill ha med bara vissa rader i resultatet, då finns det en konstruktion för det också. Jag kan skriva heading. Till exempel average of salary större än ska vi, nu är det så dumt de har ju samma där, men bara för att det ska bli ett annat resultat så säger jag som har lön större än 1000. Det vill säga, då kan man läsa det som att ja, vi räknar ut genomsnittslönen per kontor, men tar bara med de genomsnitt där, alltså som har genomsnittslön större än 1000. Så allra sist så kommer having. Det är bäst jag numrerar dem. 1 först, 2 sen, 3 sist, 4 allra sist. Så att jag kan göra en filtrering både av raderna i ursprungstabellen och raderna i resultatet. Och det är förresten fel att säga allra sist, för att man kan faktiskt lägga på ytterligare grejer. Man kan göra order by. Det görs på resultatet. Så att om jag skriver order by, at till exempel, ja, då blev det allra sist. Och enligt den där frågan då, having average of salary större än 1000, då försvinner ju alla raderna för att ingen har större än 1000. Så att som det ser ut nu så blir det ett tomt resultat. Och det är inget fel att få ett tomt resultat. Liksom. Det betyder ju bara att ja, det var ingenting som uppfyllde villkoret. Liksom. Sök jag efter alla som heter Kurt, ja, då är det ingen som heter Kurt. Liksom. Okej. Det vi vill göra nu då, det är ju egentligen att jobba med bägge de här tabellerna. Vi ska titta lite på det också. Jag suddar ut det här så här. Om det inte är några frågor på aggregatfunktionsbyggnaden. Mm.
ytterligare aggregatfunktioner som finns är ju sum för att summera alltihopa. Count som räknar rader. Och min och max som tar fram minvärdet och maxvärdet. Om vi vill koppla ihop varje arbetare här med det kontor som han eller hon jobbar på, så kan jag skriva en SQL-fråga. Jag skriver select stjärna from worker, office. Och då kommer ni ihåg att skriva så där, då blir det alla kombinationer. Vi får 3x3, det vill säga 9 rader. Men vi var ju inte intresserade av alla kombinationer, utan Bob till exempel, som jobbar på 10, ska bara kombineras ihop med just 10. Så vi lägger på ett where-villkor. Where at är lika med ono, kan man skriva, för att nu är inga av de kolumner som förekommer på flera ställen. Och så ritar vi upp svaret på den frågan. Vi får ju, när man gör en join på det här viset, en sammanslagning av två tabeller, enligt något villkor, i det här fallet att at ska lika med ono, det vill säga att vi kopplar upp varje anställd med det kontoret man jobbar på. Ja, då får vi alla kolumnerna i svaret. VNO, VName, salary, at, ono och onej. Och så skriver vi dit alla data. 1, bomb. 1000, 10, 10, Gnesta. 2, Liz. 2000, 10, 10, Gnesta, för Liz jobbar också i Gnesta, så att, ja, då blir det en kopia av Gnesta-raden även för Liz. Och sen har vi sam. 3 sam, 1000, 30, 30, Pyongyang. Tittar man på de två tabellerna där uppe, så kan vi, om vi vill, rita ut vad som händer. Vi kopplar ihop Bob-raden med Gnesta, vi kopplar ihop Liz-raden också med Gnesta och Sam-raden med Pyongyang. Och vill man, så kan man använda den här relationsalgebra-notationen. Att vi har tagit tabellen worker och joinat den. Den fjärde symbolen betyder join då. Med office-tabellen enligt villkoret att at ska vara lika med ono. På det där viset. Worker joinas med office på villkoret att at ska vara lika med office-tabellen. Och den som är intresserad av Moskva ser ju att vart tog Moskva vägen i det här join-resultatet? Ja, Moskva har försvunnit. Så att det beror ju på att det var ingen som jobbade i Moskva. Alltså blir det inga data från Moskva med join. Det finns ingen rad i worker-tabellen man kan koppla ihop Moskva-raden från office-tabellen. Så vi kan ju se sen, om vi ska göra sammanställningar utifrån det här resultatet, så har Moskva försvunnit. Låt oss nu gå tillbaka till våra SQL-frågor där vi la fram genomsnittslönen per kontor.
Det var kanske inte så bra att få en genomsnittslön som sa att kontor 10 hade den här lönen och kontor 30 här. Vi vill ju ha att det ska stå Gnesta och det ska stå Pyongyang så att man ser var de här kontoren finns. Och det vi kan göra då är att utgå från den här joinen. Det vill säga, jag skriver en fråga som ser ut så här. Select oname, comma average of salary as g som är genomsnitt. From worker, comma office where at är lika med ono. Då får jag fram det jag hade tänkt med. Jag får alltså fram en liten tabell med två kolumner. Oname och G. Där vi har Gnesta och Pyongyang. Och Gnesta-kontorets genomsnittslön, ja, vi har sett att den var 1500. Och Pyongyang-kontorets var ju 1000. Sådär. Ja, jag har glömt en grej som ska vara med, nämligen vadå. Ja, group by fattas ju. För att vi ska ju gruppera efter kontoren. Så att jag måste ha med det också. Group by. Oh, nej. Om vi försöker analysera den här frågan och se lite i vilken ordning som saker görs. Jag sa att where görs först, men innan vi ens kommer till where så kombinerar vi ihop allra först. Om jag skriver from work to come office så kan vi se det som att vi börjar med att kombinera ihop alla radkombinationer som går att göra. Det vill säga Bob med Gnesta, Moskva och Pyongyang, Liz med Gnesta, Moskva och Pyongyang, Sam med Gnesta, Moskva och Pyongyang. Och sen när vi har gjort det, då körs where-villkoret. Då filtrerar vi bort en del av raden. Det vill säga vi gör om det här alla kombinationer-resultatet som vi kallade kartesiskt produkt med hjälp av villkoret att ja, vi tar bara, behåller bara de rader som faktiskt passar ihop så att det blir en join istället. Och ja, då har vi ju kommit hit. Det här är det mellanresultat vi har. När vi har gjort steg 1 och steg 2. Och då jobbar vi vidare med nästa grej som man gjorde. Det var att gruppera. Tre. Ännu senare. Och då när vi har grupperat, ja det blir ju Bob och Liz i en grupp och Sam i en annan. Så kan vi då allra sist, steg 4, sist, faktiskt verkligen räkna ut den där genomsnittslönen. Så. Och eftersom vi använder Office-tabellen också så får vi alltså möjlighet att ha med namnet. Det kunde vi inte göra om vi bara tittade på Office-tabellen. Och om vi hade velat ha kvar Moskva i resultatet. Nu när det gäller genomsnittslöner så är det väl i och för sig ganska vettigt att Moskva inte har någon genomsnittslön. För att, ja, det är ju ingen som jobbar i Moskva. Genomsnitt av ingenting, det går inte att räkna ut. Men säg att vi skulle räkna ut hur många personer som jobbar på varje kontor eller något sånt. Då hade det kunnat vara lite viktigare för att
Visserligen, vi jobbar några personer på Moskva-kontoret, men vi har ändå ett kontor på Moskva. Så det, i det fallet kanske det vore dumt att Moskva har försvunnit. Men hur ska man göra för att få med Moskva? Ja, det måste ju göras redan vid joinstenet. För att det är ju inte vid grupperingen eller vid uträknandet av genomsnittet, utan Moskva försvann redan här när man gjorde Work Graphics Number. Det vill säga redan vid joinen försvinner Moskva. Och för att få kvar Moskva, då kommer vi sen alldeles strax att prata om något som kallas en yttre join. Och en yttre join, ja, det är som en vanlig join, men man behåller även rader som inte går att para ihop med någon rad i en annan tabell. I vårt fall, Moskva här, går inte att para ihop med någon rad, försvinner i den vanliga joinen. Men om vi har en yttre join så kan vi behålla Moskva. Och sen räknar vi. Och det ska vi kolla. Jag ska bara skriva upp den här räkna antal anställda frågan så att vi har med den också. Det jag vill ha som resultat är än en gång onöjd och sen antal. Gnesta, Pyongyang och jag behåller Moskva. Det jag egentligen vill ha, men som jag inte kommer att få än så länge, det är att det ska stå Gnesta 2, Pyongyang 1 och Moskva 0. Och om jag försöker skriva den frågan med hjälp av count-funktionen, då kommer den att se ut så här. Select oname, count. Och jag kommer inte ihåg om jag sa förut att ska man räkna rader i ett resultat så är det count stjärna som man ska använda. Stjärna står för hela raden. Det är fortfarande precis samma resten av frågan. From worker office, eller worker com office, where at är lika med ono, group by ono. Så det enda egentligen har gjorts jämfört med frågan ovanför att jag bytt ut average of salary mot count stjärna. Och det var det här resultatet jag ville ha. Jag måste skriva s antal här också så att vi får rätt namn. Men som sagt, Moskva kommer inte med resultatet för att redan när vi gör den delen som ger det mellanresultatet, ja, redan där har Moskva försvunnit. Så att det går inte att få med Moskva om man inte gör om den här joinen här till en yttre. Men det ska vi kolla på lite tag. För att innan vi kan titta på yttre joinen så måste vi titta på explicita joinen. Jag skriver ordet explicit joinen. Och vad betyder explicit då? Eller explicit på engelska? Jo, det betyder att man uttryckligen säger något. Det vill säga, i SQL-frågan så ska det stå join. J-O-I-N. Det ska stå i frågan. Det är det som är en explicit join. Och hur gör man då det? Jo, jag måste sörja ut först. Jag skriver så här. Select stjärnan from worker. Men sen skriver jag inte komma upp i som jag gjorde där. Utan då kommer den där explicita join. Jag skriver worker join. Office. Och en join har alltid ett join-villkor. Det skulle till exempel kunna vara WName lika med Oname. Vi vill ha fram de anställda som har samma namn som ett kontor. Men det är inte det vi ska göra, utan
vi ska göra om samma join-villkor som vi hade förut. Att at ska vara lika med office då. Där har jag skrivit den explicita joinen. Select stjärna från worker join office on at är lika med office namn. Och om jag nu har en sån här explicit join, då kan man se det som att jag allra först innan vi gör någonting annat. Innan vi ens börjar kombinera ihop med andra tabeller som eventuellt står efteråt. Så gör vi de explicita joinarna. Skriver explicit join och det görs allra först. Och vill vi så kan vi se det som att det där kommer att funka som en tabell då. Som vi skulle kunna kombinera ihop med andra med hjälp av komma. Och ja, resultatet av den här frågan. Det blir då samma som vi hade här. Det här var ju en join, men det är det man kallar en implicit join. Alltså, det står inte uttryckligen i en WIN någonstans. Men bägge frågorna gör precis samma sak som vi ser. Kombinera ihop anställda med de kontor som respektive anställd jobbar. Och på samma sätt som man kan lägga på ett where-villkor ytterligare till exempel bara de som har 1000 kronor i lön eller det, så kan man lägga på ett where-villkor där också. Låt mig till exempel skriva. Select stjärna från worker join office om att lika med office number. Och så säger jag where. Oname är lika med Gnesta. Ja, where-villkoret görs efteråt. Allra först den explicita joinen. Och sen where-villkoret, och resultatet i det här fallet när vi tar rast, ja, det blir ju de två raderna. Det vill säga, vi tar det här mellanresultatet och filtrerar på att det ska vara lika med det nästa. Okej? Okay?